Vet du hva fem hadde til? Det blir jag gratis eftersom du är här och ställer. Välgörande ändamål. Kör! Släpp inte! Kämpa, det vet du ju.
Andreas. Ja, Sol! Jag gör det varje första match, alltså första 5-10 minuter. Jo, det brukar ju se ut så. Jag gör det med i stort sett varje match jag vill. Jag har inte under och skjuta finalen för det. Det ska inte vara roliga för det. Just nu, ett. De leder med ett försök, jag tror det är som vanligt. De brukar göra något försök. Ja, vi får se. Nu är det 15 man eller 12 man. Försök. Kom igen, Erikslund! Inåt,
6 eller? Nej, halv 6 åker. Jag åker linje på 15 minuter. Då körde du för fort. Nu får jag bara börja springa. Det är inte lika kvalmt det här som förra. Risk sitter jag. Kom igen, Erikslund! Erikslund, kom igen nu! Ja, men jag luktar säkert jättemycket. Bra, Susby. Kom. Är det bara att suga in och hålla? Ja, precis. Blås ut först. Kom igen, Erikslund! Adam! Kom igen! Tryck över dem! Adam! Bra kämpat, Adam! Oskar! Kör rakt på, Emiliano, rakt på! Bra stål! Bra stål! Matic, offside! En till utanför, en till utanför!
Bra! Bra tackling. På linjen! På linjen! Ja, hon var! Upp direkt! Bra jobbat, Stål! Hur många är det i Köping? Fyra i kasset! Om ni ser att det är Forvark, om ni ser att det är du som springer in så passar du. David. Kom igen David. David, kom igen. Kan du bli bättre att spela det? Stål! Sonberg. Bra Liam! Hämta ut, hämta ut! Spela! Oskar, sätt på tröjan om du ska stå. Stålis! Bra Andreas! Oskar! Hjälp Oskar! Hjälp han! Är det på? En till in! Adam, in! Adam, in! Okej, kan du inte spela? Åh oh, fan. Nej, så glömde jag också. Shit. Vem är fullback då? Henke, hur nej, det var igår. Min äldste son Oskar kommer hem från Australien, men jag ser den på måndag. Nej, det är din son. Ja, jag väntar. Ja, jag väntar.
Ja, men det var hörde du, men jag har ett pigg på en 32 timmar flygningar igen, så att han kanske är lite småseg. Ja. Han kan sova var som helst annars igen. Han kan göra så mycket. Ja, vi värmer upp. Håll i varm, David. Ja, Dan. Se hur ser det skulle med. Och Henrik. Håll och vänster med igen. Se vilken mitt han är. Då är det slut. Bra, Max! Emiliano, på mig tror jag. Kom igen, Petter! Jag ska gå och titta på det alldeles strax. Gick på det. Ska du ta mitt gamla te? Yeah.
dra en... Vad fan ser han då? Helvete! Backa, backa, vänd om! Vänd om! Erik, byte. Hänka in. Nej, åker in. Stämpel, stämpel. Ja, det var kul. Ja, men det är väl kul att testa. Ja, det är bra jobbat, Anna. Jättebra. Kom igen, Erikslund! Nu kör vi, Erikslund, kom igen! Thank you.
Bra! Ja. Jag ser filmen. Jag ser filmen. Kom igen David, du kan det här. Det är skitbra, kom igen. Jag får värma upp mina kylda fingrar. Bra Erikslund, äntligen! Ta den där nu då! Bra Liam! Ta den där! Erikslund, klister i händerna nu, kom igen! Ja, det är många kompisar här. Man brukar höra mig och Erik på säga allt möjligt. Så länge vi är positiva så mycket. Jag stod ju uppe i förra året uppe i ishallen i Norrtälje och så var en match och det var, ja, jag skriker ofta utan att tänka. Och så kommer han, så han som står bredvid mig, vänder sig om och säger Beatrice, jag filmar. Bara så att du vet. Det är en sån här YouTube. Shit, vad har jag sagt nu? Vänta, tack. Bra, Erikslund! Bra. Support. Kör nu Liam. Kör. Det är galet.
på med friidrott för. Ja, men han gör det. Han gjorde annars slut. Okay. Han var med. Han var duktig att springa. Ja. Han har står skryter på film här. Han har naturligt löpsteg. Ja, jag ser det. Ja. Han springer väldigt effektivt. Ja, han har snabb uppstart. Liksom. Kom igen nu, Erikslund! Det är bra jobbat nu, Erikslund. Bra press, kom igen! Spela ut bollen! Bra, Andreas! Ja. Kom igen nu! Kör! Ja! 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 Var det Åsten? Härligt, Åsten! Fan, missar jag kanske på kameran. Ja, vi hinner inte göra så mycket med det där, va? Är det någon tid kvar? Jag vet inte. 20 minuter så. Klockan är 5 över. Ja. Kom Elias, sätt här. Ja. Vi slog in 2 till Vännersborg igen. Jag tror också. Fjärde matchen. Sen var det 20 matchen. Ibland är det att flyga. Nej, vi har inte gjort det än. Nej. Vi får ta en analys på. Ja. Det är Rax och klungorna. Bra, Liam! Ja! Inte ta en lång ansats. Annars har jag övat in det här så det är så frikant. Ja, det kan hjälpa bra. Exakt. Kom igen nu, Erik Slund! Kom igen nu! Bra, Olof! Bra, Max! Axel Henrik, var beredda. Bra, support! Bra killar! Bra killar! Kom igen nu! Kom igen nu! Bra dam! Får ni, Andreas, ni linje! Du vill ha bollen till höger! Passa ut! Var beredd nu till höger! Yes, kom igen Liam! Ja! Aj, skärtnissen! Oj, oj. Bra Liam! Det måste vi behålla, precis det där. Det är hur märkligt som helst. Var beredd på den här nu, grabbar. Hallå, du har spelat. Kom in, Erikslund!